Kan du röka eller? Jag kan ta några blåster medan du pissar. Jag är tillbaka om typ en minut max. Jag har en halv cigg kvar. Inte ens det. Du driver med mig. Oh my god. Du driver. Oh my god. Oh my god. Du driver. What the fuck. What. What. Är det någon här eller? Jag öppnade en fucking låda. Bara helt random. Bara fyra lådor. Jag bara är jag öppnar dem. Vad fan. Och så får jag en fucking jävla kniv. Den, kolla vad fin den är Sonja. What? What the fuck är det här? Driver du med mig? What the fuck? Factory nu också. Va? 311 euro. Driver du med mig? Driver du fucking med mig? What the fuck? Alltså va? Alltså shit. Jag tror jag dör. Jag skulle bara öppna fyra lådor typ. What the fuck?